Hästar bakom bilen, struken är ju 6, 7 och 8 och det är klart för start V646, dagens dubbel 2, V44 och V32. Och de har cirka 100 meter kvar till start. De är iväg. Weekend Fun är precis utvändigt. Längre ut också Going for Gold Sass. Weekend Fun, Going for Gold Sass pressar på utsidan. Där bakom följer två Let's Dance. Vi har fortfarande press på utsidan på av Going for Gold Sass. Tas upp då. Där bakom på innerspår också 3S Precisu. Avslutar på innerspåret gör nummer 4 Hard Times. När vi nu kommer upp till 500 meter, vi har de främsta där framme, ett Weekend Fun bakom där, två Let's Dance. Vi har som tredje Esprisisi, Hard Times, Going for Gold Sass. Då är de uppradade, då händer det säkert inte mycket mer än så att Weekend Fun fortfarande leder med 1500 meter kvar. Let's Dance är i rygg på ledaren. Esprisisi följer som tredje häst där bakom. Hard Times avslutar, det gör 12-årige Going for Gold Sass. Då går Esprisisi ut i ett andra spår nu med 1300 meter hem. Med där i andra också Hard Times. Vi har där på innerspår Golden for Gold Sass i rygg på ledaren Let's Dance. 1000 meter, dit har Weekend Fun kommit på 1.15,6 när vi nu ska ut på slutvarvet. Med Weekend Fun är precis på utsidan. Vi har där bakom Let's Dance, Hard Times, Going for Gold Sass. De är väl samlade i det lilla fältet. Ut på den sista bortre långsidan, Weekend Fun, Esprisisu, Let's Dance. Vi har Hard Times, Going for Gold Sass. Vi kommer upp till passering 1500 meter, då ligger uret på 14,7. Betydligt snabbare frekvens på benen nu när de går in i slutsvängen. Weekend Fun, Esprisisu, Let's Dance, Hard Times, Going for Gold Sass. När vi nu kommer in i slutsvängen, vi är i mitten av den samma Weekend Fun, Esprisisu, Hard Times tassar med där bakom som tredje invändigt Let's Dance. Vi har Going for Gold Sass, upploppet narkas nu, 200 meter kvar, då prova ljus att trycka undan med Weekend Fun. Esprisisu kämpar på utsidan, galopperar Esprisisu, här kommer Hard Times snabbt mitt i banan, Weekend Fun, vi har här in mot mål 4, Hard Times. Yes.